sprutas ut ur en högtalare ut över hela jorden. Liksom. Det är inte, det har ingenting med svenskar att göra egentligen liksom, eller så. Jag menar, det handlar om människor, saker som jag tror är liksom genuint mänskliga och sånt, tror jag. Och det finns liksom, dessutom vi sjunger på engelska och jag tror att vår musik är ju väldigt internationellt anpassad, så att det känns snarare som en, det känns på något sätt, nu är jag kanske naiv här och så, men jag har en känsla att det kommer gå lättare i utlandet. Om man kommer från ett annat land och stiger in på marknaden, då blir man mer liksom speciell, ja, som band, exotisk. När vi kommer till Danmark, tar jag som exempel, då är vi ett svenskt band som är där, wow, liksom. Jag tror det har, men jag gör lite. Ja, ni är lite stjärna bara för att man kommer från ett annat land redan, liksom. Ja. Och sen finns det ingen jantelag heller. Nej, sen är ju dessutom det liksom att kommer, det är lättare att acceptera att någon som kommer från ett annat land är lite, ja, konstig. Att liksom så här liksom, nej. Det beror nog på deras kultur, kan jag tänka då. Ja, precis. Så det är de nog i Sverige, tänker folk. De har såna här catsuits och så. Nej, men liksom, men det känns lite som att i Sverige så är det många som tycker bara skärpning. Ja. Ja, medan i andra länder så tycker de bara wow, det här är ju någonting häftigt och läckert. Ja, precis. Och liksom i Sverige, det finns ju många ändå som särskilt under senare året har liksom varit lite benägna att säga ja, egentligen är de från Småland. Okej, de verkar så jävla speciella, men egentligen kommer de från Växjö. Det handlar om att inte vara rädd för det pinsamma, utan njuta av det pinsamma. Njuta av det som man skulle kunna skämmas över. Och dessutom så blir livet så fritt och fullt av möjligheter då. För att då kan man ju inte göra fel längre. Skäms och njut.